Hej, jag heter Johan Falk. Jag är mattelärare på Rudbeck i Sollentuna. Du kanske har hört det förut. Vi kollar på T82 och T83, så här så kallade grafritande räknande, räknare. Och vi har kommit fram till ett avsnitt där jag faktiskt tänkte att vi skulle kolla på grafer. Det är därför vi har de här räknarna. Så då blir man lockad att trycka på den här knappen som heter graph. Då får man upp, inte så mycket, man får liksom någon form av x- och y-axel här kan man gissa att det är. Men vi har ingen graf här. Ja, och det beror på att vi har inte skrivit in någon funktion ännu som den här ska rita upp grafer för. Men det är det den här fönstret just är till för. Att rita upp grafer för funktioner. Och de funktionerna skriver in här borta. Där står y lika med. Klicka på den så säger räknaren att du får skriva in faktiskt 8 olika funktioner här. Det är inte så dumt. Det kan vara jätteanvändbart att ha mer än en funktion i samma graf. Men det ska vi kolla på senare. Här kan vi skriva in någonting. Säg 5 minus en femtedel. Gånger x kanske. Så här. Jättefint. Och sen trycker vi på graph. Då ska vi se hur den ser ut. Där, wow. Den var jättefin. Jag blev alldeles varm inuti när jag ser den. Och då är man lite nyfiken på så här. Vad har vi för x och y-värden här egentligen? För det här är vi skalsträck men inga siffror riktigt. Så man vet inte riktigt vad det här betyder. Då trycker man på trace. Då dyker upp en liten markör som man kan ha för att följa den här grafen, här, den här funktionen. Man kan trycka höger och vänster så stegas den här höger och vänster, den här markören. Då ser vi att när x är 1,27 någonting här så blir y lika med 4,74 någonting där. Man kan också, det är kanske ännu fiffare, skriva in saker som 4. Det gick inget bra. Kom igen, trace. Jag kan inte skriva 4 här. Det tror jag funkar på T i... Oj, nu händer grej. Om man trycker enter så zoomas tydligen fönstret om här. Eller panoreras om. Det var spännande att veta. Jag tror man kunde trycka på 4 för att mata in x lika med 4. Men vet vad man kan göra faktiskt? Man kan göra så här. 4 store x. Nu är x lika med 4. Och trycka på graph igen då. Trace kan vi ta... Nej. Okej, det gick inte. Det kan vi göra på ett annat vis senare då, men vi väntar med det. Har en T83 så kan du förmodligen trycka på 4 för att sätta x-värdet till 4. Kan se vad y blir. Ja, annars är det hänvisat till att flytta här höger och vänster med de här knapparna för att se vad funktionsvärdet blir. Och det kan man leva med. Det finns andra sätt att göra det här på också. Och vi ska se om en liten stund eller någon annan. Eller vi kan ta det nu direkt, varför inte? Nu har jag ändrat vad x är när jag har flyttat höger och vänster. Jag får se vad den här säger. Jag säger att x är lika med det här. Nu tar jag om igen och sparar 4 i x. Kolla in det här nu då. Om jag nu går in i second y-vars här. Och sen så plockar jag function. Enter. y1. Där. Nu är x lika med 4. Vad är y1 då? 4,2. Om man vill. Det finns andra sätt att göra det här på också. Men jag ville visa att det här fungerar ändå. Vi kan kolla igen om vi lägger in 1,9 i x. Det här. Och sen så plockar vi fram den här y1 igen. Som är vår funktion som vi använder. Då har den blivit någonting annat. Yes. På y lika med så skriver du in en funktion. Den innehåller x någonstans. När du har de vanliga typerna av graferna går det ändra det om man vill. Men x är det vanliga. Och sen trycker på graph så får du upp en graf för den funktionen. Du kan trycka på trace och så kan du få ut olika värden här. Så, i nästa video ska vi kolla på hur man kan ändra hur det här fönstret ser ut. Utan var någonstans man zoomar in på den här. Det kan vara ganska användbart. Vi ses där. Hej då!